Idag har jag varit inne i vårt magasin på Kulturlaget här och hämtat fram den här halsdekorationen. Band som man hänger om halsen och så har den här lilla mässingsutsmyckningen längst ner som visar ett krönt S. Den här kommer ifrån ordenssällskapet Parbricoll. Och Parbricoll är ett ordenssällskap som grundas i 1770-talet Stockholm av Carl Michael Bellman och kretsen kring honom. Parbricoll sprids så småningom till fler orter i Sverige. Hamnar i Göteborg kring 1800 och så kommer den till Vänersborg 1839. Parbricoll är ett sällskap där då Bellmans musik och teater och annat står i högsätet. Det är muntra och glada sällskap som träffas. Och orsaken till att Parbricoll kommer till Vänersborg 1839, det är ju det att Vänersborg är då en ämbetsmannastad i tillväxt. Man har länsstyrelse här, man har regement i stad, man har länssjukhus. Så småningom kommer man också få läroverk och landsting. Och flera av ämbetsmännen som är aktiva i Parbricoll är aktiva i Parbricoll i Göteborg. Men på den tiden resan mellan Vänersborg och Göteborg, och så tog en enkelresa 2 dagar. Skulle man gå på ett kapitel eller loge i Parbricoll och ha trevligt med sina vänner, man fick räkna med en veckas bortavaro nästan. Så en man på länsstyrelsen i Vänersborg, Håkan Gaslander, det är han som ser till att Parbricoll får en egen loge i Vänersborg. Och det är en ganska stor bredd av stadens då borgare och styrande som blir medlemmar i sällskapet. Och en av dem är Johan Adolf Andersson, Vänersborgs museums grundare. Som startar sitt liv här i stan som fattig springpojke eller bodbetjänt. Och så småningom genom framgångsrikt affärsarbete arbetar sig upp i samhället och får flera olika förtroendeposter. 1849 så väljs han in i sällskapet Vänersborgs Parbricoll. Och på den bild som ni ser på Adolf Andersson så är han fotograferad just med den här halsdekorationen sommaren 1868. Och Parbricoll är inte bara historia. Det är sällskap som fortfarande finns kvar i Vänersborg och på ytterligare ett antal platser runt om i landet där man fortfarande vårdar 1700-talstraditionen från Carl Michael Bellman och hans vänner.